ganska romantisk afton. Mm. Men vad ska vi göra? Vi ska göra mukbang, alltså det är en koreansk YouTube-trend där man bara äter framför kameran och bara lever life. Mm. Eller? Och vad ska vi äta? Fucking skaldjursplatå! Fucking skaldjursplatå! Ja, vi vill tacka Foodora. Foodora har gett oss det här. Tack Foodora. Ja, jag har aldrig ätit krabba förut. Nej! Det är faktiskt inte så himla jättegott. Eller just såna här krabbor, de är, du kommer märka att de är lite mjöliga liksom. Ja. När jag äter skaldjursplatå, mm. då brukar jag alltid tänka att jag börjar med det näst godaste, mm. sen det godaste, mm. och sen det tredje godaste, och till sist det man minst vill ha. Till sist det man minst vill ha? Ja, för att man blir mätt. Liksom. Mm. Så att man vill inte spara hummer till sist när man inte så här enjoying it like Nej. Hell. Fattar du? Alltså, look at this bad boy. Mm. Räkor. Varsitt glas räkor, så att det ska bli rättvist. Som att de åker karusell. Ja. Det här är lite orättvist. Men du får en fina. Men vill du ha... Nej, men det är lugnt, det är lugnt. Åh, jävla. Oj. Det här tycker jag är lite äckligt. Men det är ju bara att skrapa bort. Jag kan ta det. Vill du ta? Gillar du? Nej. Okej, nu ska vi alltså äta bara. Ja. Så... Enjoy the ride. I will. Men jag bara sökt lite bara. Tack. Alltså fy fan vad gott! Mm. Alltså. Sorry. Hur många views tror jag att vi kommer få? Det är Alexandra. Ja. Alltså vår kompis som är YouTube-proffs. Exakt. Så kommer vi inte få några views alls. Va? Alltså, Gustav och Sandra som heter mukbang, det är ingen som kommer kolla på det. Va? Krabban var asgod. Ja, vad bra. Majonnäsen smakar aioli. Det är gaffel aioli. Öppna ryggen. Aha. Gud vad obehagligt. Är det här gärna eller gott? Det är jättegott. Det är inte bajs. Ah, det bara rinner. Men... Var? Alltså här ner. Det är ett hål här. Oj, ja. Jag blir lite illa med. Vad blir det illa? Självan. Räkor är ett havslevande djur, skulle jag säga. Vad tror du det? Att de lever i havet. Jaha. Ja. Det kan jag just tänka mig. Mm. Oj, ursäkta. Det är helt kul. Du har... Jag tänker... Att jag tycker att man ska titta på den här när man själv äter middag. Alltså att vi är liksom gäster till personen. Exakt. Sällskap. Det är restaurang. Vi har beställt det här. Jag vet inte vad du har beställt. Mm, det ser jättegott ut. Jag har ändå träningsbyxor på mig. Jag kan liksom äta tills jag dör. Kolla, en ny typ tröja. Ja, den är jättefin. Oj. Varför? Så full. Ja. Va? Det här blir så himla full. I del 2 av Sandra och Gustav äter skaldjursplatå så ska vi äta...
Kul om vi bara skulle ha en hel serie där vi bara småkonverserar. Vi pratar inte mycket utan vi bara sitter... Allt skadeskott. Super indie mukbang. Det här är inte så indie, eller? Vadå, för att se skadeskottet super indie? Okej, ska vi rangordna alla dina gater? Nej, som alltså bloggbråk. Okej. Okej, det har varit då senast med Gucci-väskan som inte så många uppskattade att jag hade fått det bestämt. Hästhagen. Jag är väldigt glad att jag älskar det så mycket. För mig är den verkligen en stor del av det. Jag tror också det är en fin vardagsväska. Nej, vad fan? Vardagsväska betyder ju att man, det är en väska man använder hela tiden. Ja, jag vet. Alltså det är ju någonting positivt. Ja. Perfekt partyväska, vilket innebär att jag använder den på nyårsafton. Ja. Det var ju värdast. Och jag visste också att många inte skulle vara glada över den. Och Gucci är också ett märke som är väldigt synonymt med dyrt. Så jag fattar också att det skulle bli en extra, extra stormigt. Ja, nu blir det här videoconfession istället för en... Ja, verkligen. På tredje plats, Paradise Hotel med... Nej, jag klädde ut mig till Paris Hilton slash Paul, typ. Och det blev klassförakt från din sida, tolkar jag. Ja, och jag förstår också, alltså jag köper också den kritiken, men... jäklar i Satan i gatan, vilket stort Paradise Hotel fan jag var. Ja, gud. Alltså jag och Michelle tog ju selfies med alla dem och liksom hängde med dem så fort vi hamnade på något event. Men sen så handlar det också om att många jag har passat Jasses väska när hon var och kissa. Men jag tycker att det är faktiskt bra med att det finns en dialog som är intressant och politisk. Ja. Tredje och sista gaten är hästgate från Gagnef. Ja, just det. Det var ju bara dumt av oss. Ja, jag fotade... Det var bara Alexandra, eller? Var du också i hagen? Nej, jag var inte inne i hagen. Vi var fulla och gick in i en hage och klappade en häst. Och det ska man inte göra. Nej. Och det ska man ju inte. Nej. Men shit vad man gör dumma grejer när man är full. Ja. Och då ska jag säga att klappa hästar är en av de mindre Det var kul. Så, tack. Okej, tredje plats tycker jag kommer Paradise Hotel Gate. Nu kan vi göra så små roliga... Ding! Ja, det kommer jag fixa. Paradise Hotel Gate. Mm. På andra plats kommer Hästgate. Och på första plats kommer Gucci-gate. Ja, det om det. Mm. Hummer!